Jag ska ange funktionens nollställen och nollställen det är detsamma när funktionens värde är lika med noll. Så det jag gör då är att jag sätter det här som finns till höger om likhetstecknet lika med noll parentes x plus 3 x minus 10 är lika med 0 och här har jag då en parentes multiplicerat med en annan parentes och det här är ju lika med 0 när någon av de här parenteserna är lika med 0 för då multiplicerar ju med 0 och den här parentesen den blir 0 när x är lika med minus 3 och den här parentesen den blir ju 0 när x är 10 för då blir det 10 minus 10 och 0 så x är lika med 10. Så här har vi svar då. Svar i A-uppgiften.